Tja, och det är Gideon här och idag så ska jag köra lite på Mineplex. Och ni ser att jag har ett nytt skin, men det är för att jag vill ha det. Men jag kommer inte byta skin igen, förutom om jag gör lite så här snyggare detaljer, typ som att tröjan blir lite snyggare. Eller jag fick... Jaha, okej då. Ja, men det kommer jag inte göra, men lite snyggare detaljer och sånt där. Ja, det är Tyler. Ja, men nu så... Ja, men vi ska köra lite Skyfall beta i alla fall. Och jag är här med Stampy. Jag är här med Stampy 1117. Lyssna på mig nu, va? Ja, men... Ja, men jag är någonstans. Jag är någon hemlig stans. Svara! Svara! Jag blir ilsken! Svara! Ja, ska jag berätta varför du försvinner? För att det står så här: du har joinat partyt. Det står det första gången, och sen de andra gångerna så står det: du har redan joinat party, sluta joina. Va? Ja. Jag kör stannar, för stannar är bröd. Ja. Vänta, kan du, vänta, jag ska bara se, kolla. Ja, den där ser snygg ut. Men om du håller på det här spindelnätet, kolla vad som händer då. Håll på den här. Åh, oh, du kan se. Vänta. High trained for removing other dealing damage to flying. Okej, okay, ja, då vet jag. Nej, då var... Jaha, då är du dum. Jag ska... Jag går till kaka. Kaka! Kaka! Ja, men kaka! Oh. Kaka, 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 ge mig kaka. Jag fick fisk. Jag fick inte kaka. Jag gick till kaka, men jag fick fisk. Don't kill my poop. I don't wanna be killed by poop. I don't wanna be... Oh, snart är jag död. I will hit you. I'll hit you. I will hit you. Jag dödar den. Okej, ska vi gå ut? Nej. Vi kan klicka där. Klicka på då. Jo, vi ska köra Block Hunt efter den här videon. Okej, ska vi då? Va? Vänta, får jag säga. Jag kan lösa... Tyst! Jesaja. You are known for... Deal... Ja, den skadar 45 mer skada om man flyger och slår någon. Jag ska till smoothie. Du ska inte till smoothie. Jag ska till kokosnöt. Aj då. Tänkte du ta min smoothie? Nej, jag tog kokosnöt. Ja, och jag kallar kokosnöt drink för smoothie. Ah, jag vill inte dö. Men du får inte döda katter har väl lite känslor? Jo, det har de. De har nästan mer känslor än människor faktiskt. Inte så mycket, för den börjar aldrig gråta än brödet. De katter, djur gråter på ett annat sätt. Ja, de gråter inte. Ah! Hjälp! Hjälp! Jag vill inte dö! Hjälp! Hjälp! Nej. Alltså de gråter inte när de... Det, alltså kolla, de låter inte som att de gråter, liksom. Där är du! Ta inte min sandhög! Nej, du tog min andra grej! Då tar jag min smoothie. Smoothie! Döda inte mig nu bara för att jag står på min smoothie. Den sista du ska döda... Ja... Fast om du inte hinner, om inte jag hinner bli den sista du dödar, så behöver du inte bry dig. För då kan det vara bara vara glad att du slapp döda mig.
Nej, vad hände? Du dog för att du var för långt ut. Du dog av de där hemska sakerna alltså. Nej, jag dog av vatten. Ja, men det var för att liksom så här, du var för långt ut. Det liksom blev som att du dog av de där hemska sakerna. Jag åker upp till krabban, den här är klar. Ja, jag träffar, jag tror. Jag tänker säga skit också. Jag har missat. Okej, vad ska vi göra? Nej, skit också, jag har missat! Nej. RAR! RAR! Okej, nu klickar vi där. Klicka där! Yeah! Okej, jag klickar där. Nu ska vi... vad står det på den här? Boost rings give... Oh, den här vill jag ha. Vilken? Speeder. Boost ringar ger 10% mer boost. Jag har redan speeder. Jaha. Mm. Här finns det en massa andra kit. Jurister. Gå inte på de här nekrosbladen. Man fastnar och så stannar man där. Ja, kan du komma och kolla vad de här kitten gör? Vad, kolla vad jurister gör. Nej, jag såg det. Jag tycker flyga ner till den där ön som knappt syns där. Där. Och hoppas på att ingen vill invadera mig. Nej. Ah, någon vill. Okej, okay, ingen vill invadera mig. Jag tänkte bara säga det. Där flyger du. Och jag landar. I die, I hate to die. Åh, det där var en snygg. Ja, det där var nog den snyggaste kombo jag någonsin har gjort i det här spelet. Alltså inte hela Minecraft, men liksom. Det här minigamet i Minecraft. Jag vet inte. Aha, det är faktiskt väldigt, väldigt, väldigt bra. Thanks goodness att jag har speeder. Nej, åh, nu kommer jag i luften. Åh, kvarting! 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 Jag tänker... Nej, skojar du med mig? Du tog den. Ah! Hjälp! Hjälp! Jag vill inte... Jag vill inte vara i krigszonen! Jag vill inte dö! Yes! Råkade jag säga yes samtidigt som du dog? Ja. Attans! Men jag sa yes för att jag precis fick en sån här askring boost. Jag gillar dig jättemycket. Au! Au! Whoops! Stampy, jag tror du vill se det här. Vadå? Jag står i en boost. Ja, men det är typ ingen som kan döda dig där. Undrar om jag kommer bli fet boostad nu. Om jag gör så här. Wow! Boosten funkade visst. Bye bye life! Kan du ta och sluta skrika? Nej, när vi har spelat in klart den här videon. Nej, det kanske är kul att ha två saker i videon. Okej då, men vi kör den här matchen sen. Okay. Jedi. Kan du... Oh gosh. Vad fick jag? Dead Eye, asgrym. Den gör så här, om man skjuter med en pilbåge med Dead Eye, då så kommer pilen... Kan du kolla vad jurister gör? Nej. Jaha, då hann inte. Okay, igen. Nu ska jag åka till krabba. Min krabba! Nej! Ähä. Nej, det är vatten damage. Woosh! Det är ditt vatten damage, John. Nej. Jo. Det är det inte. Jo. Alltså skojar du med mig? Det där var ju asgrymt. Jag trodde bara, åh nej, skojar du med mig, vad dåligt. Men det var ju asgrymt. Dog du av vatten eller tog du bara skada? Jag tog skada. Okej, okay, så det, förut när vattnet inte ville rädda mig så var det bara bra att det inte ville det.
För vem vill dö av vatten när man är törstig? Aj vad man skadar! Shit! Av vatten eller? Ja, och sen så försvinner det lytran. Jag vet, det är hemskt. Fast det är bara ett litet tag och försvinner det från tillbaka. Så jag har det. Fast... Oh, jag fick pumpa paj! Så... Elva! Kjättan har stämpi paj! Stämpi! Elva! 17 har... Stämpi! Sampi, vad är det för något? Hej då! Nej! Så... Ken, du precis gjorde vad skrym. Men, Stampy, om du... Om du dör nu, så kommer vi köra blockkant mycket tidigare. Ja, men... Nu! Bye bye! Nej! Nej! Vad är det? Inte sluta spela in. Jo. Nej! Vi ska köra blockhunt! Ja, men inte det var mitt video då? Nej, inte i den här videon. Nästa video. Okej. Ja, men... Bye bye! Ja. Ses någon annan gång. Ja, så ni vet vad nästa video kommer vara. Och det kommer vara blockhunt. Så bye bye! See you next time!